Stor bokstav. Du ska skriva stor bokstav först i en mening. Du ska också skriva stor bokstav i namn. Jag heter Anna. Jag. J är stor bokstav. Anna. A är stor bokstav. Du skriver stor bokstav i namn på person. Både förnamn och efternamn. Anna Svensson. Abdi Fata. Fatima Hussein. Du skriver en stad med stor bokstav. Göteborg. Stockholm. Bagdad. Du skriver ett land med stor bokstav. Syrien. Sverige. Kina. Du skriver en gata med stor bokstav. Storgatan 32. Virvelvindsgatan 43. Du skriver ett område med stor bokstav. Bergsjön. Biskopsgården. Backaplan. Du skriver företag med stor bokstav. Hemköp. Volvo. Västtrafik.